Kvällens guldmoln fästet kransar. Älvorna på ängen dansar. Då den bladbekrönta gigan rör i silverbäcken. Det är så dumt liksom. My God. Ja, gör det nu vi ska prata. Är det? Ja, det är men jag är mållös. Ja, jag med. Nej, men det var otroligt överraskande och det var otroligt innovativt, det var otroligt originellt och det var otroligt modigt och med fiolen skickligt. Vad gör du nästa gång? Jo, det blir svårt att bräcka. Ja. Men, ja, det är det faktiskt. Men någonting ska jag hitta på. Ja. Det... Jag tycker du har gjort tillräckligt bra, måste jag säga. För mig, yes! Men för mig räcker det. Tyvärr. Bryr inte av dem, det var jättebra. Det var väl en fin rumpa. Det tror jag.